Good luck. Thank you. Thank you. Jag gratulerar dig med dem. Ja, jag förstår det. Och var det Marianne då? Hon är också delaktig. Bara hemmasnickrat. Nej, jag vet inte. Vi får det. Det är lika bra. Vi gör det ett tag. Ja, just det. Det är det bästa vagn, va? Hoppas att det är så.